har vi det bra. Hit når inte ondskan. Om vi bara hjälps åt, alla systrar och några bröder upp på söder. Hjälpa till. Ja, jag var på jakt efter någon ny feministisk litteratur. Jag brukar alltid rekommendera Bitterfitta. Det är fortfarande min starkaste läsupplevelse. De strukturella orättvisornas tvingande makt. Finns ingen som kan gestalta den smärtsamma ambivalensen inför fienden som Maria Sveland. Det går som en orgelton genom hela hennes författarskap. Ja. Ja, för mig är det obegripligt att hon inte har fått Nobelpriset. Ja, verkligen, jag håller med. Det är en av mina favoriter också. Mm. Fast idag så skulle jag behöva kurslitteratur. Vad är det du studerar? Postkolonial teori och kritiska vithetsstudier. Intressant. Ja. På Södertörn, va? Ja. Jag har jättebra kurser. Jag har gått dem själv. Oj. Då antar jag att ni läser Judith Butlers Könet brinner. Ja. Teorin om den heterosexuella matrisen, det är den mest brisanta akademiska produkt jag någonsin tagit del av. Hur hon blottlägger illusionen av en inre genuskärna. Jo, du, jag skulle nog vilja att du läste den här också. Athena Farrokhzad. Hennes centrallyrik, eller polyfona centrallyrik, den är omöjlig att värja sig mot. Ja, diktjagets expansion. Ja. Svensk, klassisk, marxistisk dikt. Snuthatet som ideologisk kompass. Ja. Är det inte briljant? Jo, det är det. Jaha. Ursäkta, skulle ni kunna vara lite tysta? Hur så? Alltså, det är ett bibliotek. Skulle ni kunna vara lite tysta? Ja, visst är detta ett bibliotek. Men här gör man vad som faller en in. Vi tillåter inte att någon kränks här av tysthetskultur. Surkärring. Jo, sen skulle jag behöva lite nöjesläsning. Ah, en genomgång av samtliga relevanta könsidentiteter. Ja. I nuläget 243 stycken. Och fler lär det bli. Obligatorisk läsning. Tack. Vad fan är det här? Ber så mycket om ursäkt. Jag har ingen aning om hur den har hamnat här. Se bara till att få bort det från hyllan.